Japp, då blir det en ny hälsning på min YouTube-kanal till en person som heter Kevin Altonen. Tjo Kevin Altonen, jag hoppas att du är bra och att du har haft en fantastiskt trevlig dag. Något speciellt kanske händer just idag, vem vet. Ja, jag hoppas att du mår bra och att du har haft en fantastiskt trevlig dag helt enkelt. Och ta vara på varje minut som finns och kom ihåg att du är king. Om du inte prenumererar på YouTube-kanal så prenumerera jättegärna på min kanal om du inte gör det. Men, du får en fantastiskt trevlig dag idag, Kevin Altonen. Så hörs vi i nästa video. Tja, tja.